Hej! Jag fegar ur och kör på svenska. Jag tycker de här mellannivåerna är svåra att få till på engelska. Så att därför kör vi på svenska här. Jag tänkte jag ska prata om... Alltså jag brinner väldigt mycket för att få lite ordning och struktur på WordPress. Strukturerad WordPress-utveckling tycker jag är utmanande och roligt. Vi vet ju alla hur WordPress är och ser ut. Ett ganska löst ramverk, om man skulle kunna säga så. Och jag gillar utmaningen att alltid försöka hitta något sätt att få lite mer ordning på det. Igår hade vi en jättehäftig session kring Composer-baserad utveckling på Contribution Day. Så ni som var där, jag hoppas att det gav någonting. Vi gick igenom hur man kan sätta upp WordPress med POP Composer för att få den strukturerad, kunna få den versionshanterad och ut leverans med deploymenten. Se så att jag inte snackar vidare för mycket här då. Presentationen, vad den ska handla om, den har redan läst i era papper säkert. Och som sagt så tycker jag att strukturerad WordPress-utveckling är en kul eller många roliga utmaningar. Tidigare så har jag pratat väldigt mycket i området kring DevOps, Continuous Integration. 2012 var det första gången här. Det var någonstans i någon källare här nere. Vi satt i ett fullt packat rum och pratade pipelines och sådana saker med deployment. Riktigt, riktigt roligt var det. Daniel har vi här någonstans. Var är du? Där. Tack för dina värmande ord. Det var jätteroligt. Du talade om för mig att du hade lyssnat på det här 2012 och det inspirerade dig att hålla. Och så idag ska du prata om dina grejer. Så ta det allihopa att vi är här tillsammans för att liksom ge bidrag tillsammans. Så tveka inte om ni får chansen att köra presentation. Stockholm 2012, Köpenhamn, WordCamp där. Pratar jag samma sak om Continuous Integration, Web Production Automation, Norrköping. 2 år vi körde. Var det 2014 och 2015 vi körde i Norrköping? Visst var det så? Det är flera av oss som har varit där i alla fall. Riktigt trevliga lokaler och häftigt. Och sen har det blivit ett par år här då. 2016 förra året och sen igår hade vi då det här med Composer-baserat. Om vi tittar då på vad det är jag avser och menar med strukturerad WordPress-utveckling så delar jag in det i en liten karta. Det första så handlar om pakethantering. Det gick vi igenom igår med Composer. Hur kan jag hantera alla plugins och teman, alla paket och alla externa saker? Det har jag samlat ihop i pakethanteringen och det är POP Composer som hjälper oss med det. Sen så lägger vi på versionshantering på det. Idag är det nästan allena rådande med Git och någon tjänst då, GitHub som man plockar ut grejerna på. Även om WordPress, mycket av grejerna ligger i subversion. Så jag tror att de flesta av oss idag jobbar Git-hanterat, tror jag. Sen är det jag tycker det här är jättespännande med DevOps-delarna. Kontinuerlig leverans skulle man kunna översätta det till. Alltså att jag hela tiden ser till att mina utökningar, min programmering kommer vidare ut till slutdestinationen, till testservrar, till produktionsservrar. Och för att automatisera det här så ska jag alltid försöka göra det, komma ifrån det grafiska gränssnittet och alltid göra det kommando promptbaserat med terminalen. Hur obehagligt och jobbigt det än är och låter så det är dit vi måste vara för att kunna få automationen att rulla i det här. Idag så tänkte jag prata lite grann om inne på ett område som är mera känsligt. För det här håller vi på med, flera av oss, dagligen. Det blir lite religion kring programmeringstekniken. Och här kastar jag in en varm boll då med MVC. Hur skulle vi kunna köra MVC i WordPress? Vi får se om ni slänger tomater på mig eller vad som händer. Visar sig. Jag tänkte att vi ska titta lite grann på historiken kring MVC. Vi ska gå igenom vad är MVC egentligen för någonting. Vad finns det för fördelar och nackdelar med det? Hur ser framtiden ut då? Flera av oss här inne säkert också så säger att MVC är ingenting framåt i tiden att hålla på med.
Ska ta en utmaning. Hur skulle man kunna applicera ett MVC-tänk med bara WordPress som det är? Alltså VP Vanilla MVC. MVC Vanilla skulle du kunna kalla det för då. Och sen så tänkte jag ge mig lite verktyg hur jag själv jobbar med det i mina projekt. Vilka moduler och verktyg lägger jag på för att komma närmare ett MVC, en MVC-struktur i det jag levererar utåt. Så det hoppas jag ska kunna vara någonting att gå igenom. Vi har 60 slides. Hur många minuter har jag kvar? Ja, 55 minus 5. Ja, det är bra. Det är bra. Då blir det mycket frågor sen också. Det började 1979 med en norrman som hette Trygve som satt ihop tillsammans med Xerox PARC, satt ihop ett arbetsdokument om hur man skulle kunna arbeta mera effektivt över flera expertisområden. Och då skapades MVC som grund. Och det här gjordes i Smalltalk. Hyfsat mest Smalltalk då. Apple har tagit det här i hela sin produktionslinje. Så Apple använder MVC i sina produkter. Det vet ni som, det sitter säkert flera här som kör iOS-utveckling. Och som kommer i kontakt med MVC. Sen har ju det här populerats i många olika slags tillämpningar, applikationer och IT-lösningar. I de flesta CMS idag så kör man MVC-baserad, Episerver, Site Vision och så vidare. Så jobbar man med en MVC-approach på sin kod. Och då kommer vi till WordPress. Det är inte MVC i någonstans, det vet vi. Och det är många då som säger att nej, men det är ingen idé, det är ingenting att hålla på med. Som det här citatet ifrån Tom till exempel. Det finns en jättebra bloggpost om det. Och då säger jag, kontra jag, säger jag så här att ja, men det beror faktiskt lite grann på vad MVC är för någonting. Vi kan börja med att titta vad MVC är för någonting. Det är inte ett ramverk egentligen. Så MVC är inget ramverk, det är inget strikt regelverk egentligen. Du har ingenting med pakethantering eller versionshantering i MVC som ingångsvinkel. Utan MVC är ett mönster som du använder för att utveckla dina applikationer. Det är ett design pattern. På ett ännu enklare sätt att säga det på då, det skulle kunna vara så här att hur väljer du att dela upp din kod? Så långt ner skulle du kunna gå och säga att MVC är hur jag väljer att stycka upp min kod när jag gör mina saker. Så det är dit jag vill komma i det här. Så vi kommer inte gå igenom något djupt MVC-ramverk, utan jag vill ha budskapet av att MVC är faktiskt ett sätt att dela upp koden på. Och hur många idag jobbar MVC-baserat? Några stycken, ja, men ser. Då är inte det här någon konstigheter. Det börjar med, ja, jag ska säga så här att M står för modellen. Modellen hanterar ditt data, ditt state. Det är där du har dina variabler och allting som behövs för det. Just den modulen som du inne jobbar i nu, där ligger dina modeller som du har. Vyn, V i MVC står för vyn. Och vyn är det som visas ut. Hur kommer det att se ut, det som ramlar ut utav den modulen, det utseende du gör. Och kontrollen är hjärnan i det här. Det är kontrollen som är startpunkten för din modul, din extrahering, där du är på väg att göra. Kontrollen använder sig utav sina modeller och kontrollen skjuter ut till vyn. Och här är ganska så strikt. Vyn ska inte prata med kontrollen och modellen ska inte prata med de andra delarna, utan det här är uppdelat på det här sättet. Kontrollen är det som ligger i mitten. Så egentligen skulle man kunna säga att det borde heta CMV. Alltså kontrollen först, använder sig av modellerna som sen trycker ut i vyn. Men jag vet inte, MVC låter väl kanske bättre att säga. Laravel är ett MVC-baserat ramverk. Ett ramverk som jag tänkte att vi kan titta lite hur ser den koden ut, så att vi får en konkret kod utav MVC. Så här inne, hur många fuskar lite med Laravel då och då? Eller kör Laravel? Ja, härligt. Visst är det kul?
Ja, jag tycker Laravel är jätteroligt och jag drar in ganska mycket av Laravel in i WordPress, vissa delar av det. Inte hela applikationen, men delar av det. I Laravel så skulle en modell kunna se ut på det här sättet. Jag vet inte, ni längst ner, ser ni överhuvudtaget vad det står här? Nej, okej. Det här är ett exempel på en modell som hanterar poster. Och den här modellen extendar en eloquent-modell. Och bara genom de här raderna så har jag alltså tillgång till hela databastabellen för posts i databasen. Och de kan jag då med den här modellen så kan jag vända och vrida. Jag kan göra sorteringar och uttag och sammanfogningar utav alla dess möjliga kompositioner med bara den här modellen. Sen ligger det i det här exemplet en liten statisk funktion också, ge mig det senaste, de 10 senaste posterna ifrån databasen och sortera dem i datumordning med det senaste först. Så det är inget superkonstigt, men så där kan en modell se ut i Laravel. Och kontrollen då? Den skulle kunna se ut så här, att det finns en ingång, ett anrop som heter latest, och den ger tillbaka en vy med den modelldatat som vi tittade på tidigare med post. Så den laddar alltså vyn tillsammans med modellen och skjuter ut den. Väldigt simpelt och enkelt i det här fallet. Och vyn handlar om att försöka dela upp sin HTML CSS-kod så pass uppdelat som det bara går för att det ska vara läsbart. I det här fallet så extendar den en master. En master är huvudfilen och in i det finns det ett litet spann som heter main i det här fallet. Och där i plockas då posterna ut. Och sen så går varje post, den här posten kommer ju ifrån modellen tidigare som kontrollen har gett vyn. Och där inkluderar vi ännu en mall under och vi skickar då postdatat till den underliggande mallen. Det blir väldigt läsbart. Hur får vi den här att kicka igång då? Jo, i Laravel så använder man någonting som heter routing. Och det handlar om URL:er som agerar utifrån den URL som slås in, så kommer en viss controller att aktiveras. Ja, okej. Varför ska jag dela in det här då? Vad är fördelarna med det? Om vi tittar historiskt då, så var tanken med de här expertområdena var att okej, de som är DBA-experter, databasexperter, de ska kunna hålla på med modellerna. Det är där de ska vara, i de filerna ska de hålla på. De som håller på med backend och logiken där, de ska hålla på med kontrollerna. Och vyerna, det är frontend-delar då. Så på så sätt så ville man liksom dela in det här i de här expertområdena. Men det blir också för dig, även som sitter och kodar, så blir det ett sätt att tänka att okej, nu handlar det faktiskt om en modell. Nu handlar det om utvisningen, ja, men då är det vyerna jag ska hålla på med. Nu handlar det om logiken, nu ska jag vara i kontrollen och hålla på. Så det blir ett väldigt naturligt sätt att veta var respektive funktion i min applikation ska ligga någonstans. Och jag skulle nog säga att det allra största greppet på det här är att det blir testbart. Helt plötsligt, i och med den här uppdelningen, så har jag en helt annan utgångspunkt på att kunna testa min kod. Jag kan ju alltså lägga tester på mina modeller. Skicka in ett antal data, förutsätta det, sätta upp det i ett unit-test och sen alltid få veta att den här funktionen, den här modellen, den fungerar. Och det har också effekten av att saker och ting blir, när du delar upp det på det här sättet, så blir din kod mer återanvändningsbar. Du kan göra det på en plats och använda det på flera ställen i ditt tema eller i din plugin eller vad det är nu du gör för någonting, WordPress. Sen är en annan stor fördel, det är att det är ett välkänt sätt. Jag menar, det startar 79 och det är influerat i alla möjliga olika applikations- och IT-ramverk. Så det är ju ingen nyhet på något sätt. Utan det är ett välkänt sätt att strukturera koden på.
Och naturligtvis så ska vi sätta upp nackdelarna. Det är ju att det blir en mer splittrad kod. Då. Grejerna kommer att ligga på flera olika filer, kommer att bli många filer. Refaktorerar du sen så kommer det bli ytterligare flera filer som saker och ting ligger på. Så du ökar ju abstraktionsnivån rätt ordentligt på din utveckling. Sen skulle jag nog säga att det är svårt att implementera en MVC utan att du använder namespaces och autoloading också på det här. Så du behöver ha mera högre nivå än bara liksom rak POP 5.2, var det garvade vi åt igår. Fortfarande WordPress stödjer ju 5.2, visst stämmer det? Mm. Så jag hoppas att det snart sägs att nej, men nu är det 7:an som gäller. Får vi se när det sker. En annan nackdel kan jag tycka, det är också hur ser framtiden ut då? Det är många, säkert många av oss här inne också som säger att ja, men MVC är inte framtiden, för vi står inför nya sätt att göra det på. Och då handlar det om webb-API-et. Har ni använt REST-API-et i WordPress någonting? Visst är det läckert? Det är riktigt, riktigt snyggt. Du sätter upp en egen datamängd på bara några få rader så får du ett fullt stöd för ett REST-API. Och använda WordPress som en kruddmaskin i bakgrunden med custom post types och metafält och så. Så är du väldigt snabbt igång med ett webb-API. Så det kan hända att det är ditåt, eller det är ditåt vi är på väg så småningom. Och då eliminerar vi ju POP-renderingen där ute. Då börjar vi titta på ramverk som React, Angular och Vue som jag gillar. Och då är vi inne på andra modellupplägg. Någonting som är mer reaktivt, MVVM, som en helt annan session som vi kan hålla och prata om. Men ett webb-API har ändå utmaningarna, och det är att WordPress i sig. Ibland gör man ju misstaget och tänker att WordPress Core är att det är WordPress. Men jag skulle säga att WordPress Core är bara... Det är bara en liten del. Det som är WordPress, det är ju alla dessa plugins runt om. Och skulle vi räkna hur många plugins som använder sig av POP-rendering, så är det, vad skulle ni gissa? 95%? Har ni stött på teman och plugins som bara är, eller som använder sig av JavaScript-kommunikation? Visst, de finns, men det är lång bit kvar, är det. Och sen finns utmaningen då med SEO. Det kommer att lösa sig så småningom. Jag är helt säker på att redan idag så är det ju så att Googles indexeringar klarar av en viss mängd JavaScript. Det kommer att lösa sig så småningom. En del löser det då med att ha på serversidan så renderar man upp JavaScript, de dynamiska sidorna, och trycker ut till sökmotorer. Det finns en annan utmaning med webb-API också. Det är att, jag vet inte hur jag ska säga det här, men backend-sidan, alltså jag skulle inte vilja vara frontend-programmerare, för om du tänker 10 år tillbaka när man frontend-programmerare höll på med bara HTML, CSS och ja, man fuskar lite grann med JavaScript då. Idag är det ju en helt annan grej med frontend-sidan. Det är ju som backend där ute. Du kompilerar koden, du lyfter in externa bibliotek. Det är grymt avancerat alltså. Så frontend håller ju på. Fronten är stort och avancerat idag. Jag skulle säga att fronten där är den nya backen på något sätt. Va? Så det är en ganska stor utmaning där som händer. Och det finns också ett krig som ni vet om. Det här med Gutenberg, med React. Man valde React och sen så tyckte man att nej, men nu licensreglerna verkar vara knäppa. Och sen så ändrades licensreglerna. Det ligger väl kvar med React. Jag skulle tro att det kommer att ligga där. Och i nästa version 5.0 av WordPress, då kommer nog att React finnas med i leveransen utav hela WordPress-paketet. Så skulle jag satsa pengar på de här olika JavaScript-indelningarna, React, Angular och Vue, så skulle jag ju visst med hjärtat säga att Vue är mycket, mycket trevligare som JavaScript-ramverk. Men jag tror att det är React som kommer att gå liksom framåt i det här kriget då. Och sen så lägger vi på
den här stora utmaningen också med Gutenberg. Vad händer med POP-renderingen och alla de grejerna när man använder Gutenberg i de här blocken? De är JavaScript-uppbyggda, men någonstans lagras det här och vad händer då och så vidare. Så att det är en stor utmaning där. Så jag tror att POP-renderingen blir kvar ett bra tag till, och därför så tycker jag att fortsätt att tänka och använda sig av MVC i det här. Nu ser ni inte vad det står här. Det här är indexsidan för 2017. Och det är nog tanken också att det ska se grötigt ut. Men det är faktiskt så där det ser ut, och jag tycker att det är... Jag tycker inte att det är roligt. Det är tufft alltså att sätta sig in i, och även om de har lagt in kommentarer här och så är det liksom, det är mycket som händer här. Det är mycket logik som sker i utvisningsvyn utav 2017. Och hur, om vi tittar på den där mallen där, hur körs den här då? Jo, den körs ju genom att det är en viss template som aktiveras beroende på vilken sida du går in på i WordPress. Och det styrs utav hela den här berömda hierarkikartan. Alltså beroende på om du är på en singular eller om du är på en error page, så blir utfallet olika vilken mall det är den väljer. Så det här är ju liksom själva, ska vi säga, kontrollersystemet i WordPress. Och det aktiveras då beroende på ett antal checkpunkter i loading på varje request som sker, så hämtar den en specifik template. Det är så det är uppbyggt. Vad är utmaningarna då? Ja, men hela den där harangen, hur testar vi den där koden? Hur testar vi 2017? Ja, du kan göra någon slags regressionstest. Du kan köra en UV-test då med Casper eller någonting annat. Det är möjligt. Men hur får du då överblicken? Vill man sitta och jobba dagligen i hela den där harangen? För det är ju inte bara en sån där mall, utan det ligger ju massor av ganska komplicerade mallar. Och hur kan vi återvinna? Tittar vi på 2017 så är det ju otroligt mycket upprepning av kod. Och det är ju liksom regel nummer ett. Du ska inte skriva samma sak flera gånger. Sluta med det. Så hur kan vi dela upp det här då? Ja, men då tänkte jag så här. Vi kör lite, det här blir lite lek. Jag säger inte att ni ska göra så här. Men jag vill ändå liksom ge en hint om att man skulle kunna göra på det här sättet. Vi kan använda oss av Get Template Part. Det är ju faktiskt en vyhanterare. Vi skulle kunna använda oss av shortcodes. Shortcodes är det som är egentligen närmast en controller i våran WordPress idag. Vi skulle kunna använda oss av short tags. Ni vet, alltså mindre frågetecken lika med, va, för att få ut saker. Komprimera ihop det i våra vyer. Och vi skulle kunna titta på det här med templates include. För det är ju så WordPress jobbar. Så varför skulle inte vi kunna göra en controller på ett annat sätt då? Med hjälp av den där hooken. Det finns ett antal funktioner och filter som man skulle kunna använda som modelluttag av sitt data också, för att få det mer separerat. Det här är ett supersimpelt case på hur man kan skicka över en variabel i en annan del av sin utvisning. Set query var, då kommer my var helt plötsligt att vara tillgänglig i den där template part. Och det är på precis samma sätt som det funkar i Laravel. Du skickar in en variabel i en vy som du använder utav. Så här ska en modell kunna se ut. Supersimpel modell. Nu är ju det här inte en klass och så, utan det här är en global funktion. Men det är ändå en slags modellfunktion som ger de senaste posterna. Med ett antal parametrar. Den gör en VP-query-anrop i det här och returnerar det tillbaka till som resultat. Så den här delen skulle jag alltså kunna testa nu. Jag skulle kunna ha ett återkommande test som bara ligger på den här, som säkerställer att jag får ut mitt data på korrekt sätt.
den här blir lite mer avancerad, men kontentan i det här är att det är en shortcode eller en separat funktion, känd funktion, som ger tillbaka, som dels kollar vilket data som skickas in, men också ger tillbaka resultatet ifrån en vyutvisning. Så lite åthållet av att en controller som ger en, som använder en modell, och modellen ligger här inne, där används modellen, och sen då som trycker ut det här. Och vyn skulle man också kunna dela upp då i olika nivåer. Nu ska vi titta på tre olika nivåer där jag kör en getheader och en getfooter, och i mitten så har jag en del data, och varje unik del, alltså istället för att lägga allt gytter på en plats, så lägger jag ut det här och jag skickar in en variabel. I det här fallet så skickar jag in modellens data till den här mallen, utvisningsvyn där inne. Och den där delen, loopningen då på alla poster, lägger jag i ytterligare en nivå. Så då ligger den här med lite kontroller, och sen kommer den också i sin tur att anropa utvisningen utav en del utav vyn då, för att visa ut hela titeln och datum och sådana delar. Så det är ett sätt att göra med det man har vanilla i WordPress, så skulle man kunna dela upp det här i lite snyggare vyhantering då. Och så skulle vi då kunna även trigga en controller ifrån en sidmall, och då ska vi ju skrika och säga, men vänta nu. Nu kör vi faktiskt en controller inifrån en vy, och då blir det lite mer avancerat. Så hur skulle vi då kunna köra det här på ett annat sätt då? Jo, vi lägger triggerpunkten direkt på i en sidmall. Så om ni tänker att det här är, säg att det är single.php. Så det enda den gör, det är att returnera resultatet ifrån en controller. Och då har vi ju sagt att kontrollen arbetar först. Så kontrollen kommer sen då att hantera modellerna och logiken och sen trycka ut datat. Så du kör en echo på vad kontrollen ger tillbaka. Så det här är ju liksom en poor man's lösning på att få kontrollen att arbeta först. Eller så kan vi gå ännu djupare. I det här fallet så använder template include. Nu är det här ett fånigt exempel, men i template include så kollar jag av, är det här en singelpost och är det just ID72? Varför det nu skulle vara det? Då returnerar jag den här funktionen som är en controller, och kontrollen arbetar då med modelldatat och skjuter ut den här vyn. Och då får jag ju, den här får jag ju testbar. Så den här kan jag ju testa. Jag vet ju vad det är. Jag skulle kunna populera den här med rätt data, så då får jag ju ut ett resultat ifrån varje testkörning jag gör. Lite grann, hur vet jag när jag är fel ute då? Jo, då blandar jag väldigt mycket HTML, CSS och JavaScript med POP-koden. När det blir grötigt, då är jag fel ute om jag vill jobba efter en MVC-approach. När jag håller på och preparerar variabler och lägger mer och mer logik. När jag skriver samma kod flera gånger. Och när jag upplever att jag har svårigheter att testa det jag producerar. Då är det en signal om att jag är tokigt ute. Okej, vi tittade då på vanilla. Jag tror inte ni kommer att göra så här, men det är möjligt i alla fall att köra så. Vi ska titta då på några färdiga ramverk som man kan dra in i WordPress, som finns som plugins och som grund. Vad har jag för tid? Ja, den här klockan tycker jag var lite konstig. Ja, 10:59. Det är, ja, ja. Okej. Okay. Så den ligger right. Kanske någon minut före. Men, ja, men du har ju 20 minuter, 25 och sådär. Ja, bra. Och om det är någon som vill lyssna på EU GDPR for WordPress Users med Stuart Mendelsohn, så är det just nu där. Men jag tycker det var väldigt intressant, så jag fortsätter lyssna här. Jag tänkte ge lite tips då. Vi ska göra inblick i hur pluginen för MVC ser ut. Det finns en plugin som heter WP-MVC. Vi ska titta på den. Vi ska titta på Themosis också. Och sen finns ett antal andra olika sovande projekt där ute som försöker ta sig an MVC-greppet.
VPMVC har jag själv inte hållit på med någonting, men jag tycker att den är intressant därför att den lämnar en väldigt litet avtryck på sig. Du laddar in en plugin i ditt WordPress så ger den MVC-stöd för dig. Kanske är den mer inriktad mot att gå mot databastabeller bara när det gäller modellerna och så, men jag kan ha fel där. Är det någon här som har jobbat med VPMVC som plugin? Nej? Ja? Nej? Okej. Okay. Vad föll det på? Ja. Ja, men det är intressant. Nej. Det här är exempel på hur en modell ser ut i VPMVC-pluginen. Så du extendar en MVC-modell och talar om vilken post är i databasen, eller vilken tabell är i databasen. Och då kommer du få ett antal funktioner med dig ut då. Kontrollerna fungerar på precis samma sätt ungefär som i Laravel. Du extendar en controller och sen så anropar en funktion där i och returnerar en vy. Och vyn är vanlig POP-kodning med egen rendering som har ett antal renderingsfunktioner som du trycker in i dina vanliga mallar. Så, intressant del tycker jag. Och de tillhandahåller ett routing-system så att du kan tala om exakt vilka URL det är som du ska reagera på för att få vissa utslag. Då. Så då kan du definiera de här olika routing-inslagen. Då får du lite mer kontroll på det. Sen har vi den här killen som har gjort Themosys. Är det någon som har tittat på det? Någonting? Nej. 2012 var väl WordCamp i Leiden. Var det 2012 eller var det 2013 kanske? Ja. Då snackade jag mycket med den här killen och vi satt bredvid varandra. Och han var så väldigt engagerad i Themosys och tyckte att det var hans bebis och han satt och ritade logger och grejer. Men han håller på sedan dess och det är hyfsat använt systemen då. Det jag kan tycka här är att det blir inte så mycket WordPress kvar när du lägger in det här. För det här, hela utgångspunkten blir visserligen composer-baserad, va? Men det är så mycket som vänds och vrids så att jag tror att du åker på problem med andra kompatibilitet med andra plugins och så. Men nu gissar jag. Titta på hur den modellen ser ut. I det här fallet, i den här modellen så använder de sig av Eloquent. Och ni som håller på med Laravel vet att Eloquent är väldigt kraftfullt. Så de kör det. Sen i det här exemplet så använder de i alla fall VP Query just här. Då, så att man kan mixa hanteringen med WordPress inbyggda och hela Eloquent-biblioteket. Då. Kontrollen funkar på precis samma sätt. Du returnerar en vy som du har plockat in data i. Vyn kan du välja att köra i Twig eller i Blade. Laravel Blade är ett sätt och i det här exemplet så är det Twig som då körs. Ser ut så där. Och det är ett routing-system inbyggt också. Så du talar om var någonstans vill jag att min controller ska aktiveras. I vilka URL och vilka uppsättningar. Så följer det med där också. Jag själv använder Blade Runner som är en Laravel-extraktion när det gäller Blade-upplägget. Så i mina projekt så tillverkar jag faktiskt... I det här fallet i Blade Runner så finns det inte... Något stöd för modeller, utan det här är alltså en egen modell som ligger som en egen klass bara med autoloading i de leveranser jag gör. Så det kan se ut på det där sättet. Däremot så finns det ett controllerstöd, så att på samma sätt som du bygger upp dina template-mallar med single och index och du vet de grejerna, så lägger du samma namnkonvention i en controller-mapp. Och då kommer de att agera som routing i det här fallet. Vyerna är ren och rak Laravel Blade inuti. Och varför envisas jag med det här då? Jag tror att den skadas sedan episodertiden som jag lämnade för 8 år sedan. Jag gillar masterpages. Jag gillar att skapa hål i mina mallar. Och det är där mina funktioner och mina rutiner ska in i utvisningen. Och där
det stödet är väldigt bra i Blade. Så har ni inte hållit på med det hittills, så ta en titt på det. Och det här nämnde jag tidigare. Hur aktiveras då en kontroller i Blade Runner? Jo, den ligger under en specifik mapp och där har du dina olika utseenden, olika actions. Sen kan du addera då i WordPress, så kan du välja att ha basen att utgå ifrån med POP Composer, vad det vi pratade om igår. Och anledningen till det är att vi får pakethanteringen på plats. Där har vi, sköter vi om våra versioner på alla olika bibliotek, på alla de plugins och teman vi använder. Vi får hjälp med installationsdelarna, så att kommer det in en ny plugin så vet installationsdelen i Composer vart det ska placeras i din struktur någonstans. Den hanterar som sagt versionerna. Det finns stöd för autoloading, så att vart som helst i din applikation, när du skriver ditt klassnamn, så kommer den att hitta till rätt plats med autoloading. Och sen har du ju hela den där världen med packages också. Den är ju fantastisk. Allt ifrån att du ska traversera igenom ett Excel-dokument till att du ska fixa i ordning PDF-er eller vad det nu kan vara. Det finns ju massor där inne på packages. Och med POP Composer så kommer du åt alla de externa funktionerna som du kan ladda in i din applikation, i ditt tema, dina plugins och så. När vi kommer till view templating då, så tidigare har jag pratat om Blade, och det finns ett antal. Blade Runner är min egen plugin som finns där ute, men du har i temat Sarge från Root, där har de också gått över då till Blade. Där kan du se liksom hur de implementerar det med Bootstrap. Det finns ett antal andra också som använder Blade som motor. Och sen har vi Twig, och där är det en plugin som heter Timber som du kör för att aktivera Twig-mallar. Mustache, sen tidigare, den har ju flera år på nacken. Ett helt annat sätt, det finns någon Jade också. Det finns säkert ytterligare en handfull olika templating-hjälp som man behöver när man gör strukturerade vyer. Och alla våra käras Advanced Custom Fields borde väl snart vara en mandatory plugin i WordPress. Jag tror att de flesta av oss har stött på ACF på ett eller annat sätt. Och det den gör egentligen är ju att den utökar ju dina modeller. Den lägger ju på egenskaper på dina custom post types. Och det är ju bra avancerat alltså. Du kan ju bygga rätt häftiga strukturer med det. Du har också Pappy, ett annat sätt att göra det här med att utöka dina modeller. Det som är spännande med Pappy och det upplägget är att de har det här page types-upplägget. Alltså en custom post type kan ha olika egenskaper. Så beroende på hur du kallar på den så kan den se olika ut med dina metafält. Och det är rakt hämtat ifrån hur Episerver fungerar med sina CRUD-modeller. Och sen har du pods också. Jag själv har suttit med i flera år med ett projekt med pods. Och det blir stort. Så jag vet inte riktigt om man ska använda den där pods. Men titta på det. Det kan vara intressant. Sen är det fullt möjligt att dra in Laravel Eloquent in i en vanlig WordPress-installation också utan att den dör. Det är riktigt kraftfullt och bra, tycker jag. Även om man kanske inte ska ha det i sitt eget plugin som man vill distribuera ut, för att då tvingar du ju alla andra att ladda ner det där också sen. Det blir lite väl tufft. Men skulle du vara inne på den delen att du gör ganska mycket tyngre applikationer med WordPress, då kommer du snart till delen med migrations där du behöver skjuta upp och versionshantera dina databastabeller. Och då tycker jag då kan man titta på Sphinx. Det är en ganska bra motor för att versionera sin databas. Sen vill jag slå ett sista slag också för Modularity. Ett gäng i Helsingborg som har tagit fram den. Har vi någon av dem här kanske? Nej. Sebastian är väl leader där för den pluggen. Och jag tycker de har gjort ett jättebra jobb. Och det är också ett sätt att göra sin utvisning modulär och i viss mån MVC-baserad.
Så den är open source. Bara ladda hem och testa. Du jobbar med backend-moduler, så du skapar dina egna moduler med det data du behöver och sen talar du om vilken vy det här ska visas ut i. Och allting ligger i backend, inte i fronten där man håller på och fipplar med massa grejer som åker runt så att det blir svårt att använda. Men den är hårt beroende av ACF-en. Och de jobbar med vyer med Blade. Så det kommer med när du installerar den pluggen Modularity. Då kommer de här vyerna med Blade. Så det kan vara en ganska bra entré till den världen. Mycket snyggt sätt att modularisera sin webb. Så det är ett alternativ då till andra såna här page builders som Visual Composer, Elementor och allt vad de nu heter. Och där har vi den stora utmanaren nu med Gutenberg också. Vad händer där? Vad kommer att hända med de dynamiska sidorna som vi står inför då. Ja, lite källor på det. Jag vet inte hur det är med den här presentationen. Kommer den att finnas tillgänglig någonstans så att man kan få ner de där länkarna eller göra något i samband med? Det ska vi nog kunna fixa. Ja. Åtminstone ja. Så har vi ju streamat så att din publik inte bara de som sitter här nu. Mm. Utan vi kan ju ha folk ute på internet. Hej, hej. Ja. och hugg mig gärna. Säg om det var helt galet eller rätt eller kul eller vad det är. Jag finns här hela dagen och gärna om ni har några frågor nu, ja, visst, funderingar för som frågor. Rör sig kring som vi kan fundera över. Ja. Ja. Nej. Ja. Jag tror att... Andreas, repetera gärna frågorna så att de kommer in i ljudsystemet också. Ja, vad var frågan då? Vad ska vi säga? blir det problem med autoloadingen? Hur löser vi den utmaningen med... kör vi vilken form av autoloading vi kör? Eller? Ja, om man kör WordPress-style standard så får man Nej, det gör det inte. Ja, men jag skulle säga så här att grundförutsättningen för autoloadingen är ju att du kör composer, POP composer baserad uppsättning. Och då har du ju PSR 1 och 2 där i. 1 och 4 är det va? Istället är PSR 4 som är autoloadingen, tror jag. Och den deklarerar ju du i din plugin. Så det blir ju en förutsättning att du distribuerar din plugin till ett POP composer baserat upplägg med WordPress. Och då är ju inte den publika publiceringen aktuell alls. Utan då kör ju du din publicering via Packages eller någonting sånt. Då. Men då har du din autoloading-deklaration har du i din plugin i den Composer JSON-filen. Då kommer du tala om för stora kärnan att den ska ladda in på det här sättet. Jag vet inte var det svar någonstans. Så du tycker inte man ska köra WordPress style guides, coding standards? Jag tvekar varje dag om den frågan faktiskt. Jag tycker det är ganska så fult med WordPress sätt att sätta upp sina variabeldeklarationer och så. För det är inte standard. Det är en WordPress-standard är det ju, men det känns inte som det är IT-standard egentligen. Utan jag skulle nog hellre då hänvisa till PSR-upplägget. För de konventionerna. Så det tror jag på. Har vi några fler frågor? Ja. Hej. Hej. Du pratade lite om Things. Ja. Som databas. Kan du berätta lite mer om det? Ja. Things är ett packages-paket som du drar in i din composer. Den ligger alltså som möjlig exekverare. Du lägger en POP-fil i roten på din webb. Och den anropar du vid till exempel deployment. Då kommer den, precis som Artisan funkar i Laravel, så kommer den att kolla av hur ligger jag till med de migreringsfilerna som ligger i en viss mapp. Och sen kommer den att se till att det är rätt version av databasen vid varje leverans. Så kan du skriva till exempel en migration som man gör i Laravel då, om man ska liksom lansera en ny feature och uppdatera en massa options? Ja, men precis. Så du har koll på, du migrerar databasen för varje leverans du gör då. Coolt. Ja, tack. Ja, men det är riktigt bra. Har vi några fler frågor någonstans?
Då tar jag norr på den mikrofonen. Och så säger vi jättetack till Andreas. Ja, va? Tack så mycket. Tack.